Nå har jeg brevet på plass og forsøker riste av det. Og det blir jo da at for den her konturen og det her som bordet underifrån har, så at man det her han får landet lika bred som man uppskattar då från den här linjen då neråt, så att man kan inte kapa det här utan man kapar det då cirka 3 cent åtminstone kanske. Och här då så är det slut. Det här är väldigt kinkigt att få här för att man vågar inte som alls såg någonting på förhand med någon mått, utan man måste bara uppskatta och jag faktiskt hade så tur så jag blev lite trångt. Men det är stora möjligheter att man misslyckas. Nu har jag ristat inifrån då. Och nu ska jag fara utifrån och rista av. Jag står ju som sådär mycket nedanför i den andra bordet, så att den här ristelse som jag gjorde, så blir det då att de blir jämn då när man uppskattar. Men nu tar jag den här linjen. Krypa sig. Är det krypt här nu? Några dagar. Så. Far under den. Naja. Sådär. Jag är mycket nöjd så det är långt. Det ska kunna bli mycket svårare, men här är nog som så bra när man har det basat i rätt böjel, så här är nog helt A och O. Nu ska jag förklara då det här. Det här var som utsidan som jag ristade just. Och där ristade jag det här strecket. Nu, då ska det här strecket då ha i stora drag, kan man nu då säga, jag ska låta lite bättre, det syns så dåligt. Här då så kan man till exempel nog då tänka sig nog så där mycket land som det här. Det får vara mycket land när man gör en reparation. Helt annorlunda än när man bygger en båt. Då behöver man inte ha så grymma land. För de bildar bara en sån där brytpunkt om de blir allt för breda. Som bildar en sån där möjlighet att spricka. Men om jag nu då uppskattar det här. Jag ska ta ett måttband. Om jag tar ett sånt där måttband och tar här då som jag hade tänkt att ungefär en 3 cm det här landet. Då skulle den här linjen kom 3 cm ifrån den här hela vägen. Så. Och sedan så svänger vi om alltihopa och tar det från den undersidan. Så där ser vi då att då har vi ju säkert var det något spant här. Då, där har vi då väldigt mycket. Och så här då så blir det ju likadant då att vi uppskattar en sån där 3 cm linje då som blir här. Och då följer det här linjen då, ska vi säga, den där rundningen som borde ha under
att det blir inte som en fyrkantig bit som man sätter dit, utan det följer det, den avlånga kurvan som ett bord har. Tack vare att man använder det här nu då som ristpunkt, fast den ser ganska rakt ut det här, men i alla fall så. Så det är ungefär, då blev det här. Men nu är det bara då till cirklar det här och det sedan då. Jag har det här lite som jag ska måste ta med hyveln lite här, bara väldigt lite. Så på längden. Men så där. Det går ju också, eller man kan ju säga som så också, att det går ju inte att ha riktlinjer på hur man ska göra en reparation av olika slag, utan det är situationen som bestämmer det alla tider. Man kan inte som ha som att så det ska jag göra nästa gång, för att knappast gör jag så där nästa gång då, för att när det inte kräver det eller någonting annat, som så är ju inte som någonting som man, utan man ser situationen och så ställer man sig efter den. Nu håller jag på att dra dit det här bordet på plats. Använd mig av det här gamla verktyget då här, som är en krok där under. Som då far hit i den här veven, som jag använder vid vanlig bordläggning också. Men i det här fallet nu då så får man ju inte någonting, något drag på något annat vis. För det var ju lite trångt i alla fall. Men det ska vara trångt. Skarven där blev riktigt passlig och likadant i för. Så. Nu ska jag dra på lite tjära där i det där nedre landet. När jag slipper åt det nu så ska jag böja det inåt då. Jag passar på och satt lite bomull där nu då, som drev. Så, eftersom man får då så är det nu någonting emellan helst. Och nu har jag de här lapparna dit. Så där ser det ut. Det här främre styrbordssidans lapp. Och är diktat och spikat då. Så. Här är den här aktre barbordslappen. Och den är då också spikad och diktad och tjärad. Så han passar också väldigt bra. Det är nog som så bra när man har det bas alltså. Nu ska jag visa inuti lite. Nu har jag det här inuti här. Som den här främre lappen. Styrbordssida. Och där in har jag har satt i farvelan där nu redan. Så jag skymmer lite, men här blir så bra spika med de här långa spikarna, som jag har ju inte några spikar, men att jag fick tag på lite sån där längre flat bordläggningsspik, så jag tänkte först jag skulle måste nita dem. Men att det här är nog som bättre det här på något vis när man sätter i gamla hål. Eller delvis i gamla hål de här som kommer i som det breda som har varit flera gånger spika. Så då när man böjer över det så blir det ju som en bättre grepp. Än att det skulle vara bara en nitskalle. En bricka. Så det här är mycket bättre nog faktiskt då. Så den här är nu då andra gången reparerade övriga.
så ska vi se här lite då ändå i här bakten. Jag har den på plats här nu. Prydligt och fint han där lappen passar. Och så just med det att man som fick några spikarna som gör här att man får det i sådana gamla kantar, så vill det ju vara här att det greppar så bra tag när det som böjs ner tillbaka. Nu är den här reparationen då klar. Så jag bara till kontakta kunden då, så får han komma och hämta den. Jag har haft så hela tiden försöka jobba så intensivt som möjligt, för jag tänkt vilken dag som helst så kommer det snön. Och här kommer några sådana små flingor, men inte så jag skulle som ha varit någonting till prata om, men att i alla fall så här skulle jag kunna vara snöslask. Så därför har jag försökt vara ganska intensiv med den här reparationen. Men tack för att ni tittar nu. Så syns vi i en annan film då senare någon gång.